Vilken jäkla konstig dag det här börjar. Alltså jag vaknade av ett samtal i morse. Jag vet inte hur mycket klockan kan ha varit. 6:30. Eller 7:30. Och de släppte ut katterna. Och katterna var helt vilda. Jag gick upp och så kastade jag in katterna igen en liten stund i stort på toa. Vi brukar ha dem på toaletten på nätterna nämligen för att de ska hålla sig lugna. Och så somnade jag om och så vaknade jag så var klockan 3. Och så hela dagen känns jättekonstig just nu. Jag kallsvettas, jag mår skit. Jag vet inte riktigt vad det är riktigt med mig. Jag tror det är... Jag har sovit för mycket bara. Men jag mår inte bra alls. Och sen la jag upp då en video. Den här gaming-videon. Super Mario Run. På min andra kanal. Och när jag redigerade den och innan jag la ut den och allting. Då var ljudet på. Alltså man kunde höra min röst. Hur jag förklarade spelet och allting. Nu plötsligt när man går in och tittar på videon. Så är... ljud borta. Så jag måste ta ner videon. Och jag vet inte hur jag ska göra det. För att det verkar försvinna varje gång jag liksom lägger upp den. Jag vet inte hur jag ska göra. Så jag får ta ner videon igen. Och ja. Det verkar liksom inte funka. Att kunna göra något spel. Överhuvudtaget spela in ett spel. Vad jag ville göra. Jag har ju laddat ner nu Sims och det är jätteroligt och det hade jag också tänkt att göra samma sak, spela och visa och lägga upp. Men om ljudet försvinner så är det ju liksom ingen idé. För jag orkar inte sitta och göra en voice over alltså på hela videon och det orkar jag inte göra efteråt liksom. Men jag får göra det i så fall, jag vet inte. Men i alla fall, nu får jag ta ner videon i alla fall. Så har ni sett den så är det inte alls meningen att den ska vara så. Utan det är meningen att min röst ska höras genom hela spelet. Och ja, så nu ska jag ta ner den videon. Så. Yep. Och om någon har ett tips till mig. På om det finns något bra program på mobilen. Som gör att ljudet verkligen är kvar när man spelar in det. För att nu när jag har det alltså raw on, på min telefon och lyssnar på det, då hör man min röst, allting. Men så fort jag lägger upp det så puff, försvinner det. Så jep, okej. Vi hörs av. Let's get ready to rumble! I just hate this day. Jag har inga pengar kvar. Jag hatar mig själv idag. Det här är en riktigt, riktigt, riktigt pissig jävla skit då alltså. Jag bara mår riktigt dåligt just nu. Alltså jag vet inte om någon som kan föreställa sig hur pissigt och hur blä jag mår idag. Jag mår bara fruktansvärt skit. Jag vill bara gå och lägga mig hem och sova. Hoppas att det är bättre dag imorgon. Imorgon är det söndag, måndag, tisdag, onsdag, torsdag, sen på fredag kommer Lily egentligen. Jag saknar henne så att jag dör. Jag saknar henne så mycket. De vill ha bort katterna. Så jag ska få bo bort katterna. Jag hatar att bo här, jag vill inte bo här. Och de tror inte att jag hör när de sitter där ute och snackar så jävla mycket skit om mig. Så är det att det är
sjukt. Klagar på allting jag gör. Klagar på det och bla bla bla. Och det och bla bla bla. Det är så jobbigt om man inte har en familj som förstår en. Man inte kan prata. Jag kan inte prata med mina föräldrar liksom. Jag kan inte prata med dem om någonting. Vissa har liksom sin mamma som de kan sitta och prata med när de mår dåligt. Min mamma fattar ingenting. Jag fattar nada, noll, nitch, niente. Och pappa fattar ännu mindre. Jag känner mig så jävla ensam här och det är sjukt. Alltså det är så stort mellan avstånd mellan mig och mina föräldrar. Så att det är sjukt. Det är nästan som att jag inte kan kalla mig dem för mina föräldrar längre. För att de förstår mig inte i någon situation överhuvudtaget. Det enda de gör är bara tjatar och tjatar och tjatar och tjatar och tjatar om samma saker hela jävla tiden. Aldrig liksom... De är mer rädda om sitt egna rykte än hur jag mår. Så är det. Jag ska aldrig, aldrig låta Lilly känna som jag gör. Aldrig. Jag ska alltid vara den mamma som finns där för henne. Som förstår henne. Som verkligen går in all in för att försöka och göra allting. För att få henne att må bättre. För att förstå henne mätt bättre. Mina föräldrar är för gamla för att vara mina föräldrar. De är som mina mor. De är som mormor och morfar. Förstår ni? Jag menar, om man ska kunna prata med så är det ju sina egna föräldrar. Men jag minns inte när jag sist kunde prata med min mamma. Eller min pappa. Det här är bara en skitjobbig dag. Jag skulle gjort en riktigt bra video hade jag tänkt idag, men jag orkar inte. Och jag vet inte det här, jag vet inte. Jag är ju bara så här, du vet, allting, jag behöver lägga ner allting, YouTube, allting, bla bla bla. Allt jag har jobbat för, allt jag vill göra liksom, det är... De känner mig inte ens. Nej, mina föräldrar, liksom. De känner mig inte ens. De vet inte vad jag tycker om. De vet inte vad jag tycker är roligt. De vet inte vad jag tycker... Alltså... Nej, jag vet. Jag bara orkar inte. Ja, nu ska jag bära ner mig här och titta på massa meningslösa serier och bara titta... Fast jag inte tittar och bara... Jag vet inte. Plocka in mig ett par mediciner och somna igen. För jag orkar verkligen inte vara vaken idag. Jag orkar verkligen inte vara i verkligheten just nu. Så jag ber och hoppas att ge mig en fin dröm. En bra dröm. Så jag har någonting att vara glad när jag vaknar av imorgon. Eller låt mig sova ett par dagar. Låt mig sova till på fredag till Lilly kommer liksom. Det är då mina dagar som jag är, som jag mår bäst på. Ni tycker säkert jag är, åh gud vilken patetisk människa. Åh. Men ni har aldrig rätt att tänka så, jag förstår. Jag hade tänkt exakt likadant med det. Hört någon prata som jag har gjort. Men det är sant. Allt jag säger är sant. Mitt liv är skit. Vi ses i YouTube second. Och så har kvällen kommit. Dags att gå och lägga sig. Mitt hår är helt... out there. Hello.
Ja, meningen var att jag gjorde de här inbakade flätorna och jag skulle ha göra en video idag. Ha peruk på mig och ja, you know. Jag var egentligen meningen att jag skulle spela in en liten skit med mig, Stacy, Colleen och några nya karaktärer som ni kommer att träffa framöver. Men jag tror jag kommer göra det imorgon istället, för att den här dagen har varit helt sinnessjukt jobbig. Mitt psyke har inte varit alls bra idag. Så, ja, it's just been a pity pity day. Så, därför har det inte blivit någon video idag och ja. Så därför så har jag bestämt att jag kommer göra videos onsdagar, kanske, och kanske lördag/söndagar. Så att det inte alltid det kan komma upp video på helgen, men onsdagar är i alla fall. Wednesdays is the always, well, ja. Så onsdagar i alla fall, bump, domslag, ja. Så att onsdagar och kanske lördag/söndagar. Mm-hmm. So now you know it. Så, ja. Vi ses där inne. Sen min mamma gått och lagt sig. Okej. So I am back inside again. Ja. Så. Det är skönt att bara få sitta på balkongen ibland. Bara få lite luft och bara titta upp i space och bara tänka att vad skönt det hade varit att bo där uppe, vad tyst och skönt och ensamt det hade varit. Ja, men jag hade tänkt att avsluta denna video då, denna vlogg, denna lördagsvlogg. Dagen har varit piss. Ja, så ja, den har inte varit bra alls. Jag vet inte att det kan bero på därför kanske jag har lite few views, för att jag har många vloggar som är ganska down. Ja. Men så är det ibland. Livet är hårt. Livet är en hård lärare, men man lär sig. Så jag, Lucifer säger peace, love, understanding. Och glöm inte att älska dig själv, för det är det allra, allra viktigaste. Okej. Okay.